Cirkus Unik vill skapa en värld där alla barn har lika möjligheter att växa och utvecklas trots olika sociala, ekonomiska och kulturella bakgrunder. Med Nycirkus som verktyg får barn tillgång till en trygg plats att utforska sin talang, kreativitet och mod utan krav på prestation. Fokus ligger istället på att ha kul och samtidigt utveckla egenskaper som respekt, självkänsla och samarbete. Sedan Cirkus Unik blev en del av Reach for Change inkubator har du nått ut till över 6000 barn. Under 2019 kan ni se mer av Cirkus Unik i TV4s underhållningsprogram Talang.